Så i programmet kan man jobba med en hel del effekter. Och det finns en effektflik här där vi hittar massor av olika effekter man kan använda av. Men varje klipp har redan några effekter som ligger på sig. Och under effektkontroll ska man kontrollera dem. Just nu ser vi inget här, men när vi markerar klippet här, då kommer de här effekterna som redan ligger på alla klipp i programmet. Så jag viker ner fliken för motion här. Där hittar vi position, skala och rotation. Och det här klippet skulle jag kanske vilja förstora upp något. Så då tar jag under scale här och så drar jag upp den här storleken. Då zoomar jag in gitarristen lite. Jag kan också flytta dem i sidled här. Till efter hur jag vill ha dem. Placera dem där. Och är jag nöjd så går jag vidare till nästa klipp. Ångrar jag mig och vill ha nollställa så använder jag de här pilarna här. Som är som en pil i en cirkel. Så. Jag kan också använda mig av klockan här. Då kan man använda sig av keyframes kallas det. Så om jag ställer spelhuvudet på ett ställe, klickar på klockan, då sätter man in en keyframe här. Och så flyttar jag fram spelhuvudet något. Och så ändrar jag på värdet här. Då har vi fått en keyframe här också. Om jag spelar här emellan, då kommer det att zooma in. Alltså flytta sig mellan keyframesen. Vill jag hoppa mellan keyframes så klickar jag på de här pilarna. Och vill jag lägga in en keyframe utan att ändra värdet här, då klickar jag på den i mitten. Så får jag en keyframe till. Vill jag ta bort keyframes, markera och ta bort. Vill jag släcka allihopa, då klickar jag på klockan igen. Och då raderas alla keyframes. Så. Mm, så det var position och skala. Rotation säger ju sig självt att man roterar klippet. Så. Och det kan man ju också använda keyframes då. Och ni hittar den här klockan på de flesta effekter i programmet.